Varför lyckas folkhögskolans lärare? Ja, det är en fråga som vi kommer försöka besvara på Folkbildningsrådets seminarium i Almedalen den 2 juli klockan 1. Och en av dem som kommer med på seminariet är forskaren Per Andersson från Linköpings universitet. Du har ju varit med och gjort en studie nu om folkhögskolans lärare. Kan du berätta lite kort om den studien? Ja, vi har gjort en studie av vad folkhögskolelärare gör, vad de ägnar sin tid åt egentligen under sin arbetstid under veckans alla 7 dagar. Men även av hur de ser på sin egen kunskap och kompetens, kompetensbehov, och även hur ett antal rektorer ser på lärarnas kompetens och kompetensbehov. Och vilka är de grova, liksom, i grova drag slutsatserna när jag kommer fram till den här studien? Ja, en slutsats i relation till den här frågan om varför folkhögskolelärare lyckas med sitt arbete, det kan väl vara att de arbetar mycket, lägger mycket tid på arbetet. Det är ju i sig en fara, för det kan ju bli för mycket också, men just att de lägger mycket tid på sitt arbete och engagerar, det är ju en framgångsfaktor i sig. Också att inte bara undervisning de ägnar sig åt, utan även de kringaktiviteter som ju är en del av folkhögskolans kännetecken, där man ägnar sig åt sina deltagare även i andra sammanhang än just i själva undervisningssituationen i ett klassrum. Man kan väl också se att de har en uppfattning av sig själva, att de har förhållandevis bra kompetens på det som handlar om undervisningen och det centrala i det. Och rektorerna är också nöjda med sina lärares kunnande. Men man ser kanske också ett behov av att stärka sin kompetens. Och där pekar på att lärarna har ett engagemang för deltagarna med. För det de ser som kompetensbehov speciellt handlar om att möta deltagare med behov av särskilt stöd av olika slag. Det vill de lära sig mer utav för att kunna lyckas ännu bättre i sitt arbete. Ja, tack för det. Och vill du veta mer om folkhögskolan och folkhögskolans lärare och varför de är en framgångsfaktor, så är du varmt välkommen till vårt seminarium i Almedalen. Alltså den 2 juli klockan 1 på Högskolan Gotland. Eller så går det väldigt bra att följa seminariet i direktsändning på vår hemsida folkbildning.se.